När vi har kommit så långt att vi har installerat våran WordPress-drivna blogg så har antagligen turen kommit till att få den att se ut och fungera på det sättet som vi vill. För att få att bloggen ser ut på ett visst sätt så ska vi ju använda teman, och för att få den att fungera på ett visst sätt så ska vi använda plugins. Tänkte vi skulle ta och göra precis det där. Vi börjar med att få den att se ut som vi vill. Det gör vi med hjälp av teman, så det vi gör är att surfa till wordpress.org, trycker på teman och vi får upp en lista på massvis med olika teman. De finns även sorterade här efter de nyaste teman eller här uppe av de mest populära teman. Vi kan till exempel även använda den här sökfunktionen. Om vi önskar till exempel ett tema med, låt oss säga, tre kolumner, så markerar vi att vi vill ha ett trekolumnstema och trycker vi på Find Themes. Får upp 102 stycken teman som använder sig av tre kolumner, och här ser vi en liten bild på hur temat ser ut. Låt oss säga att vi fastnar för den här Shinrilla of the Sun. Trycker på temat och får upp en liten förhandsgranskning på hur temat ser ut. Låt oss säga att vi gillar det där, så trycker vi på download-knappen där uppe. Temat laddas då ner och vi kan stänga av den här sidan. För att då använda sig av det här temat så hoppar vi till vår filhanterare. Vi har nu laddat ner en zip-fil. Vi packar upp den här zip-filen och tittar över på vår CyberDuck. Vår CyberDuck är vår FTP-klient, och i FTP-klienten ser vi till att gå till WP Content Themes-katalogen och helt sonika drar och släpper den här filen. Vi ser nu att vi har fått en fil som heter Shinra of the Sun uppladdad i vår webbrotskatalog. För att aktivera det här temat hoppar vi tillbaka till vår WordPress-sida och trycker på vår dashboard. I dashboarden hittar vi allt som har med kontroll av vår WordPress-drivna sida att göra. Vi hittar till exempel fliken Appearance, och under där hittar vi Themes. Om vi trycker på den så ser vi alla teman som är för tillfället installerade i bloggen, och här har vi temat som vi lust laddade hem. Jag ser här en Activate-knapp, så den tar vi och trycker på. Svårare än så är det faktiskt inte att hitta, ladda ner och aktivera ett nytt tema. Om vi nu trycker på vår hemsida igen så ser vår hemsida lite annorlunda ut. Låt oss säga att det där inte var exakt det vi sökte. Ja, då hoppar vi tillbaka till WordPress-teman och så kan vi då leta fram ett tema som passar oss bättre. Vi kan till exempel titta bland de mest populära teman, så får vi upp en liten bild på alla teman och lite grann hur de ser ut. Det där temat till exempel, grafen, tyckte jag så himla snyggt ut, så vi tittar på det där temat och trycker på download-knappen. Återigen laddar vi hem en zip-fil. För att få liv i det där temat så packar vi upp våran zip-fil och drar och släpper den i vår filhanterare. Olika teman är såklart olika stora, och då tar en del teman lite längre tid att ladda upp än andra, men det här ska nog snart vara färdigt, tror jag. Så där, då var även grafentemat uppladdat. För att använda oss av grafentemat så hoppar vi tillbaka till våran blogg, tar oss till vår dashboard, Appearance och Themes. Här ser vi nu att vi har fått ett nytt tema som heter grafen, och lite längre ner så hittar vi en Activate-knapp som vi trycker på. För att undra hur vår sida ser ut nu så trycker vi här uppe på titeln på webbsidan, läraren testar redan. Och nu ser vår webbsida ut på det där sättet. Olika teman har olika funktionalitet. Vi ser till exempel att just det här temat använder den översta
posten den översta ytan här uppe för att så att säga scrolla mellan de senaste posterna. Olika teman kan olika saker så att säga. Vi hoppar tillbaka till våran dashboard och ser under under appearance-knappen här ser vi Graphene Options. Graphene heter ju temat som vi använder oss av för tillfället. Här har vi alla valmöjligheter som vi har med det här temat att göra. Det finns en hel del olika saker man kan välja på. Slider options till exempel. Vill vi visa upp de senaste posterna i en slider eller ska vi välja slumpartad post eller ska vi till exempel stänga av den här slidern? Allt sånt kan vi bestämma här uppe. Vi kan bestämma hur snabbt eller hur långsamt som det här ska bytas och så vidare och så vidare. Under display på just det här temat, observera nu att just det här gäller för det här temat. Det är inget som WordPress att säga i sig kan, utan det är just det här temat som har de här valmöjligheterna. Här kan vi bland annat välja vilken typ av layout vi vill ha. Om vi till exempel vill ha en sån här trekolumns layout så väljer vi den där knappen och trycker på Save Options. När vi nu hoppar tillbaka till våran sida så ser sidan väldigt annorlunda ut. Vi har fått en trespaltig variant av sidan. På det här sättet så kan man då hantera olika teman och om vi vill byta ut våran bild här uppe så gör vi det under just det här temats options också i vanlig ordning. På det sättet kan vi då få vår WordPress-drivna blogg att se ut på olika sätt. Jag tror jag tar och hoppar tillbaka till min tvåkolumnsvy för den tyckte jag var trevligare med sidebaren till höger. Så där och sparar vi de där options och så tittar vi på hur sidan ser ut. Så där, det var det utseendet jag önskade på den här sidan. Nästa grej vi ska titta på är funktionaliteten för sidan och funktionaliteten löser man ju med hjälp av plugins. Den här sidebaren som vi har till höger här är väldigt lämplig att placera just olika typer av plugins i. Så tänkte vi skulle ta och titta lite grann på det där. Jag kom på en sak som jag däremot vill ändra. Den här slidern, den vill jag inte använda mig av. Så jag klickar bort den här slidern och så tittar vi på sidan igen. Så där, nu ser den ut lite mer som jag är van vid den här temat. Om det är nu så att vi vill skriva en ny post och ha en bild i den, vi kan ta det först förresten. Om vi vill göra en ny post, en post med en bild i, finns det här min sann. Om jag vill ladda upp en bild i ett blogginlägg så är det en liten speciell grej jag behöver göra. Den knappen här uppe styr allt vad media heter. Om jag ska ladda upp en bild så är det den jag trycker på. Min bild har jag placerat, ska vi ta öppna en utforskare här. Jag har en bild som heter fjällbild och för att ladda upp en bild till WordPress så gör man helt enkelt så här. Jag klickar på bilden, drar och släpper den i den ytan här. Nu kommer vi däremot att stöta på lite problem här. När jag försöker att ladda upp den här bilden så berättar WordPress för mig att den här bilden lyckades inte att laddas upp. Anledningen är att WordPress inte lyckades att skapa den här katalogen som vi ser ligger under WP Content och heter Uploads och så vidare. Är det möjligtvis så att det här inte är ett skrivbart katalog? Det är exakt så som det är sagt. Under WP Content måste vi ha en katalog som heter Uploads och den måste vi sätta rättigheter på så att webbservern kan skriva i den. Nu ska vi kolla på hur man gör det där. Vi hoppar tillbaka till vår filbläddrare och tar oss till WP Content-katalogen. Här måste vi ha en katalog som heter just Uploads. Så vi högerklickar i fönstret och säger ny mapp. Vi döper den här mappen till Uploads och trycker på skapa.
Nu har vi gjort halva jobbet. Nästa grej blir att högerklicka på uploadskatalogen och säga visa info. Under visa info finns det någonting som heter filrättigheter. Det vi ska göra är att vi ska klicka i de här två skrivrutorna så att det står 777 där uppe. Därefter trycker vi på tillämpa förändringarna rekursivt. Och det vi nu har gjort är att vi har skapat en katalog som heter Uploads och i den katalogen får webbservern skriva. Vi hoppar tillbaka till vår WordPress-installation och väljer vår fil igen. Nu drar vi filen och släpper och plötsligt så blev det lite annat ljud i skällan. Här fick vi nämligen upp vår bild och nu kan vi då döpa om den till något om vi önskar det och vi kan här nere välja hur stor den här bilden ska vara. Låt den vara full size stor för det där kommer ändå WordPress att lösa. Så vi trycker på Insert into Post-knappen och vi har nu här fått en bild i vårt inlägg. Vi kan nu trycka på Publicera-knappen för att publicera det här inlägget. Och vi hoppar tillbaka till bloggen och ser hur bloggen nu ser ut. Vi har nu gjort ett inlägg med en bild och som ni ser så har WordPress automatiskt skalat ner den här bilden så att den blev så bred som den här temat önskar bilden. Vi kan nu trycka på bilden och vi får upp bilden på det här sättet. Det vore ju mycket trevligare om den här bilden på något sätt zoomades in så det den funktionaliteten söker jag. För att få bilden att zoomas in så behöver vi naturligtvis hålla på lite grann med plugins. Pluginet hittar jag även det på wordpress.org under knappen Plugins. För att få just den här bildeffekten att fungera så vet jag om att det heter just Fancybox. Så jag söker på Fancybox och hittar mitt Fancybox-plugin. Jag trycker på Fancybox och laddar ner Fancybox. När den filen är nerladdad så hittar jag den bland mina hämtade filer och den heter just Fancybox. Jag packar upp filen och får en katalog som heter Fancybox. Jag beger mig till min pluginskatalog här borta. Min pluginskatalog är för tillfället ganska tom. Jag har inga direkta plugins installerade men det ska vi nu ändra på. Jag tar Fancybox och drar och släpper i min pluginskatalog. Så där, då var Fancybox-pluggen uppladdad. Jag hoppar tillbaka till min dashboard och trycker på Plugins. Jag ser nu här att Fancybox ligger här. Det jag behöver göra är att trycka på Activate-knappen. Och nu är då det här Fancybox-pluginen aktiverad. Om jag nu trycker på min bild så ser vi att vi får en betydligt snyggare effekt på bilden. Jag får till och med en stängknapp på den här också. Så där har vi då den skillnaden då som pluginet Fancybox kan göra på en WordPress-driven sida. Jag vill ha lite mer plugins. Jag vill till exempel ha en Twitter-visare. Så vi söker väl på Twitter och ser om vi hittar någon rolig Twitter-plugin. Nu råkar jag faktiskt veta att den jag söker heter just Wicket. Så vi söker på Wicket Twitter plugin. Jättefin plugin, så vi laddar ner även det pluginet. Pluginet lägger sig som en zip-fil och zip-filen ligger här nere. Jag packar upp zip-filen och drar och släpper på min FTP-klient. Hoppa tillbaka till min blogg, trycker på dashboarden, plugins och hittar här Wicker Twitter widgeten så den tar jag och aktiverar. Just den här pluginen är ju en sidebar widget så för att aktivera den så trycker jag på appearances och widgets. Här får jag nu upp de komponenterna som finns i min sidebar och det jag önskar att få in nu är en Twitter-visare. Så vi kan dra och släppa Twitter-visaren här borta.
ger den en titel, My Tweets, och mitt användarnamn på Twitter som är DI7CHRO. En save-knapp senare och vi kan hoppa tillbaka till våran webbsida och ser att vi har nu fått in en riktigt läcker Twitter-visare på våran hemsida också. Låt oss säga att vi vill ha in lite bilder på den här också. Det finns en, om man har till exempel Flickr eller Picasa webb, så finns det då möjlighet att använda de här bilderna som ligger här. Jag vet till exempel att det finns en plugin som heter Mod Slideshow. Den vill jag använda mig av för att visa hur det kan gå till. Så jag laddar hem Mod Slideshow. Var har vi den? Där. Jag packar upp den här filen och drar in i min plugins-katalog. Så den laddar upp Mod Slideshow-pluginen. Nästa steg i vanlig ordning. Trycka på plugins. Jag hittar här min Mod Slideshow plugin, så jag trycker på Activate för att aktivera den där pluginen. Nästa sak som jag vill göra är att gå till Appearances och Widgets. Nu ska vi se var vi har den någonstans. Mod Slideshow har vi där. Vi kan placera den var vi vill. Låt oss lägga den under tweetarna. Nu är det som så att just det här pluginet vill veta vilken användare av Picasa Web som vi ska använda oss av. Så vi kan ta bort den där så länge och istället be oss till Settings och Mod Slideshow. För att få det här att funka riktigt trevligt så behöver vi då berätta vem vi är. Och det ska vi nu fixa till nu. Vi hoppar till Tools och väljer här Mod Slideshow. Och vi ser här att vi inte har något galleri nu, så vi trycker på Add Gallery. Jag fyller i min e-postadress som är christian.olsson. Det är det användarnamnet som jag har på min Picasa-webb. Och så trycker vi på Uppdatera-knappen här. Det pluginet gör nu är att bege sig till min sida på Picasa-webb och hittar alla fotoalbum jag har. Jag har ett fotoalbum som heter Bloggen som är just gjord för att ha på bloggar. Så jag trycker på Add Gallery efter att ha valt den där. För att få det där att snurra så behöver man ju naturligtvis ett konto på Picasa Web. Och man behöver ett album där som man kan välja och vraka bland. Så där, jag beger mig nu till Widgets-tabben och drar och släpper Mod Slideshow under My Tweets här. Jag ger den en titel. Lite bilder kan jag väl kalla den. Och jag väljer från vilket galleri den ska välja bland. Bloggen heter galleriet och så trycker vi på save-knappen. Återvänder till vår webbsida och vi ser att vi har då fått fram en slumpad bild här nere. Eftersom vi använder oss av Fancybox så gäller Fancybox för hela sajten och även de här bilderna blir då med hjälp av Fancybox. Mera plugins. Låt oss säga att vi vill ha en väderplugin. My Weather söker vi på och hittar en plugin som heter just My Weather. Den kan vi ta och ladda ner. Där har vi My Weather. Vi packar upp My Weather och drar och släpper bland våra plugins. Hoppa tillbaka till våran sida och hittar vår dashboard. Under plugins så ser vi nu My Weather som vi aktiverar. Så där. Vi går till Appearances och Widgets. Och hittar här My Weather någonstans bland dessa. Där har vi My Weather. Vi kan väl lägga den under bilderna. Pluginen här undrar vilket land vi vill ha vädret för. Vi kan väl välja Sverige och staden vi vill ha är Trollhättan.
widgeten, vilken storlek vill vi ha på den, en mediumstor widget till exempel, och save. Vi återvänder till sidan och ser att vi nu har fått en bild över hur vädret är i Trollhättan, England, och det stämde väl inte riktigt, men Trollhättan stämmer i alla fall. Allt sånt där kan vi naturligtvis ändra i den här widgeten om vi önskar det. Låt oss säga att som sista plugin vi vill ha in en YouTube-visare. För att få in en YouTube-klipp på våran blogg så tar vi naturligtvis och lägger till en plugin för det där. VP YouTube Player till exempel löser den där uppgiften alldeles galant. Vi ser här att för att använda oss av VP YouTube Player så skriver vi med hårda parenteser tube, och sen ska vi ha in, där har vi ett bra exempel, vi skriver tube och sen länken till YouTube-videon och sen snedstreck tube. Bra, då har vi förstått oss på det där också. Så vi laddar ner pluginen och hittar den där, packar upp den och drar in den i pluginskatalogen. Om vi nu ska testa våran nyskapade plugin här, så tar vi och trycker på en ny post. Så vi gör oss en ny post. En fin liten film. Och här ska vi då skriva länken till en YouTube-video. Så vi beger oss väl till YouTube och hittar Evolution of Dance, den bästa som finns på hela tuben. Så där. Vi ser länken här uppe. Den länken tar vi och kopierar. Och vi beger oss till posten igen. Jag skriver här i helt enkelt tube, kopierar in länken och snedstreck tube. Det var på det sättet som man önskade att de här skulle bli inkopierade på. Så vi trycker på publish-knappen och tittar på vår sajt återigen. Oj, nu gjorde jag ett litet fel här. Nu blir det lite fel i den här posten, så jag trycker på edit post. Så där, nu borde den fungera. Titta på den igen. Är det någonting med pluginen möjligtvis? Vi får väl se. Om vi går till appearance, nej förlåt, vi går till plugins, och nu kommer vi på vad jag gjorde. Jag glömde ju att aktivera min plugin. En icke-aktiverad plugin gör ingen större skillnad, men nu är pluginen aktiverad, så nu får vi minsann fram Evolution of Dance. Så kan vi då titta på den här fantastiska Evolution of Dance. Om det är någonting vi inte riktigt är nöjda med det här pluginet, så återvänder vi till vår dashboard. Under settings så kan man då hitta information om till exempel vid den här YouTube-spelaren. Om det är någon speciell bredd och höjd och så vidare vi vill ha på den. Låt oss säga att vi vill ha en större spelare till exempel, så kan vi då välja det här. Vi kan säga att vi inte vill visa relaterade videos och allt möjligt. Allt sånt här ligger som sagt inbakat i pluginet och inte i WordPress så att säga. Sedan att vi fick en YouTube-klipp som tar upp så att säga hela skärmen. På det här sättet så kan vi då få WordPress att lite mer agera på det sättet som vi vill ha det, och få den att se ut lite grann på det sättet som vi vill ha det. Nästa sak för er att utforska får bli hur vi hanterar nya poster och hur vi hanterar pages och hur vi kan länka ihop dem. Kanske dessutom hur vi får kommentarer att bli på ett snyggt sätt och sådär. Men det här var det som jag hade tänkt att gå igenom just nu i alla fall. Tack för mig!